Okej, vänta. Jag måste blunda. Jag räknar på 3. Ställ lite ditåt. Jag måste gå. Okej. Gör det på 3. Ja, men lugna. Jag orkar inte. Okej. Vänta. Jag måste göra så. Min puls alltså. 1. Det var inte jag har det. Men jag... Ja. 1. 2. Men då måste jag göra Okej. 1, 2. 1, 2. Okej, 1, 2, 3. gör det sakta. Okej, vänta. 1, 2. My fucking god. Jag måste visa. Åh. Nej, men sluta. Jag vet inte. Få se då, kolla då. Nej, stäng av. En gång, kolla bara. Snabbt. Ja, skitfort.